Det som är väldigt bra att ha en sambo som inte vaknar något, det är att man kan planera lite så här aprilskämt här på morgonen. Knäckebröd. Fasiken, vi hade bara de här hemma. Och de här ska vi lägga här. Nej! Nej! Fasiken! Jag gick på mitt egna aprilskämt. Hur ska jag få ren den här nu då? Tänkte jag skulle hälla salt i hans kaffe. Men det kan hända att han vill göra rent filtret. Och då får det liksom inte... Jag måste göra rent det till han så att han inte får för sig att han ska hälla ut det. God morgon! Vaknade du? Vadå, sös han va? Va? Nej, du. Ja. Tror du att du sov? Jag tänkte du kan ju få lite sovmorgon om du vill. Samma. Jag får dörra. Ja. Pappa. Förstör pappa sovmorgon. Mm. Nej, men jag tänkte jag vloggar idag. Jag behöver ju redigera lite videos och sånt där. Och du kanske ska in ut i skogen så det kan ju vara bra att... Gör någon vlogg ibland när vi faktiskt jobbar lite grann också. Fan, vad kallt idag. Det måste ha varit skitkallt i natt. Jag tror det, så jag har varit smart att ha patron på i natt. Tjena! Ja, vad sa du? Men ska du dricka här du? Ja, det här är till Sveas gröt. Ja. Vad fan? Haha! Sämsta bildskämtet i hela världen. Det är så dålig kräm i våran kran. Du tror att du ska bara... Det roliga är att jag gick på det där bildskämtet själv två gånger. Sprutade ner hela mig. Och när du startade den så bara... Pappa! Åh, gud. Vi såg din karaff här igår för att det var fan typ gröna avlagringar på den. Va? Ja. Va? Ja. I botten här... I botten här var det typ helt grönt. Ja, du ska ha kaffe va? Ja, tack. Jättestöd. Okej, jag ska ge mig ett kaffe då. Ska jag få den här nu? Ja. Så får ni titta på tv så kan vi äta frukost. I Korea. I filtret. Jag var så rädd att, för att det låg ju sump där i. Ja. Och om du hade gjort kaffe själv, då hade ju du tömt ur filtret. April, april! Då går du ut och så kopplar jag ner ett träd över huset. April, april! Mm. Det här var det roligt, april och kanat. Bra, Selma! High five! High five! Woo!
Vad ska jag bli? Jag är inte mycket för sommaren idag, tänkte jag. Jag hittar på massa dumheter. Ja, det var det här jag hade med. Nästa break. Nu ska jag skriva ihop ett litet manus på vad jag ska säga. Så att det ska låta som en riktig journalist. Har du läst Aftonbladet? Nej. Eller några pyrrskämtar också. Laget har drabbats av sjukstuga. 9 spelare och en ledare har blivit magsjuka. Det handlar om spelarna Gustav Rydahl, Alexander... Nej, Lundborg. Nej, nej. Jo. Ska du med mig? Oskar Sten, Johan Nygård, Jesper Olofsson... Svaren, Johan Pennerborn. Beskedet kom på måndagsmorgonen. Vi vet inte orsaken, säger lagläkaren Dick Larsson till Aftonbladet. Vad skrattar du? Va? Det är en jätteviktig match. Det måste vara ett bildskämt. Jag slängs ner. Vart? Sjukstugan är... Fyra 16. Hur fan kunde du alla namn? Va? Därför då, finns det en lagläkare som heter Dick Larsson? Jag vet inte om han var naprapat eller något. Jag vill bara ta något namn som du kanske kände igen. Det var lite... det här, din mine. Nej. Det var riktigt hemskt. Det roliga var att jag asgarv och tänkte att han kommer på mig. För att du sa såhär, nej! Då tänkte jag såhär, nej. Du försöker... Men då tänkte jag, nu skrattar hon för att hon tror att jag tror att det är ett aprilskämt. Alltså att du kör... Att det var en så hemsk nyhet så att du kunde inte göra annat än skratt. Men jag tänkte, varför skulle hon skriva ett aprilskämt i Aftonbladet om Färjestad? Ja. Det drabbar ju bara värmlänningen. Typ, ja. Då förstod jag att det kan inte vara ett aprilskämt. Jag kan göra det. Jag kan göra det, ja. För att nu ska jag redigera. Så snabbt som möjligt, biten stäng snart. Så om du vill gå och bajsa. Så kan du göra det nu. Fasiken, han gick och tog ut huvudet. Saken är att alltid när jag säger så här, nu ska jag redigera, är det någonting du behöver göra innan? Då säger han alltid, jag ska bara gå och bajsa. Och så skulle han inte göra det idag. Jävla skit, och kameran står på inne på toaletten. Jag fick lov att stänga av kameran inne på toaletten för att han håller på att ta slut på minne. Så att jag har en blöja här och tänker att när han kommer, då springer jag in i köket. Låtsas att jag ska slänga den här blöjan, men jag sitter på kameran på toaletten. För att annars kommer han undra varför jag springer här fram och tillbaka som en idiot. Sen får jag hoppas på att han vill gå på toa. Gick det bra? Ja, nu har du en kyckling. En kyckling? Mm. Alltså den som ligger där inne. Ja. Svea är arg. Hur är det? Den kan se om det är onda. Ja, jag kanske ska försöka det. Något. Om jag kan få henne att somna. Skiter jag i. Fan, det ligger knäckebröd överallt här.
En hela helvete. Nu slösar du bort en alldeles utmärkt smörgås. Det står en kamera där inne. Jo. Under byrån. Visst, under byrån. Vad fan. Jävlar du. Jävla lurig hon är den ute. Det går fan bra det här. Nej, du tappar någonting. Fart. Selma, har du tappat någonting? Nej. Nej. Inte ens hon är så lätt lurad som dig, Oskar. High five, Selma. High five. Hur känns det efter dagen? Vadå, att du har lurat mig typ 4 gånger 5? Mm. Jo. Det var jäkligt svårt alltså. Jag tror att den här videon är väldigt rörig. För att jag var jäkligt svettig under den här tiden. Och barnen var skitgriniga. Det var väldigt svårt att få ihop. Men jag lyckades. Jag lyckades. Ja, det var duktigt. Ni får jättegärna dela med er av era pranks. Hur ni har lurat idag och hur ni kanske har blivit lurade idag. Så har vi att till inspiration till nästa år. Då är det min tur. Tack för att ni tittade. Glöm inte att tumma upp och kommentera och prenumerera. Så vi ses snart igen. Hej hej!